Hi and welcome to Songs utan art. Me, Annika Göran Rodell, and my vlog about artful leadership for change. And conversations in the blue sofa, together with my mother, Gerd Göran, artist, 104 years old. And I hope that if you like these sessions in the blue sofa, please share them with your friends. And you can subscribe to our newsletter, or you can subscribe to YouTube. Down here you find the address. Okay. God morgon. God morgon. Är vi redan här? Här är vi redan. Och ja, det går så fort. Och du har en blåtira. Ja. Ja. Du ramlar lite. Ja. Det är illa nog. Ja, men du sitter här. Ja, jag sitter här och faktiskt har jag om halsen fått ett larm. Ja. Det låter, jag tycker det känns lite... det är mycket att ha ett larm, men det känns skönt också. Ja, det känns ju skönt för mig som anhörig att veta att du kan larma om du ramlar. Ja, eftersom det visar sig och det är inget vidare för att först känns det inte så mycket, men slår man in någonstans så kommer det efteråt och blir en värk där som sitter kanske en vecka. Så det är lite onödigt. Ja, men du har inte brutit något och du är vid din fulla vigör. Ja, som väl det. Och jag har återkommit, jag har inte så mycket motstånd idag. Nej, vad tur det var så förra gången. Ja, men jag fick gömma mig lite så blev det bra sen. Men du, jag tänker på det här. Det var ju ett program om 100-åringar på Utbildningsradion där du var med från den här inspelningen från Fotografiska i höstas. När de hade bjudit alla 100-åringar. Och då tänker jag, du tittade ju på det här programmet igår. Ja, och jag blev så paff för det bara var 3 exempel ifrån oss ute i mängden. Men inga namn. Jag tycker varför skulle vi vara så anonyma? Jag tyckte det blev konstigt att de gjorde och det blev så... Nej, det var inte konstigt att ingen fick namn. Ja, det tycker jag man kan vara värd om de ska ta upp och visa. Men det var ju skojigt att komma med i alla fall. Men jag frågar ju dig lite kring det här med... Är man... Alltså man tittar på sådana program med 100-åringar. Hur är det då? Är man sin ålder liksom? Jag tycker det var ju förberedande samtal med flera där. Och där tycker jag att de, precis som jag känner att man måste ha ett intresse. Man måste känna sig positiv och vilja och känna en glädje. Och det tror jag vi har pratat om förut, att jag har känt att det är så viktigt. Ja, men jag tänker, jag är ju nu ändå 62. Så du har ju sagt till mig att livet börjar vid 60. Och jag tänker att jag känner mig ju idag inte någon skillnad mot, alltså rent att vara mig själv. Det är klart jag har förändrat på många punkter, men jag är ändå liksom, jag kan lika gärna vara 40 eller 25. Ja, jag tycker att jag har fått känna mig levande och mig själv. Det är först nu jag börjar känna att jag är nog 104 år. Ja, men du har inte riktigt velat, eller inte acceptera, men du är ju lite rolig för om man säger någonting och så titta på det där eller jag såg det där och då vill du direkt komma och du ska se och ja. Ändå så vet ju jag att du kan inte se det. Nej, jag kan fatta det. Och jag måste se för jag blir så ivrig. Men jag är glad för den där ivrigheten, för den som gör att man känner sig levande. Ja, men det är väl underbart. Jag bara tycker det är fantastiskt, för det tyder ju också på att du inte heller tänker på att du är 104. Nej, när jag hör det och säger det. Men när jag ramlar så vart jag 104 tyvärr.
Ja, så blev det det. Ja, jag tyckte det. Att jag får passa mig. Och jag tycker, jag är lite grann, jag känner att jag inte är helt så där säker i stegen, utan jag får tänka mig för att vara noga. Ja, då blir det ännu viktigare med yoga, eller vad säger jag, tai chi och dans och... Ja, men tack vare det att jag gör mina rörelser ordentligt varje dag, jag märker ju att det håller mig uppe. Men igen då, man är ju inte sin ålder. För jag tänker det finns ju ganska stor åldersdiskriminering på ett sätt. Ja, när det gäller kanske tjänster och så kanske man skulle kunna haft och behålla en tjänst med samma vigör många år till. Ja, men jo, absolut. Ja. Och men jag tänker också på det här programmet nu när de tog med er från den här tillställningen utan att berätta vad ni heter. Så är det som att man blir någon 100-åring, någon gammal någonstans där borta. Ja, som man bara tar med sig apropå. Jag tycker det var ovärdigt. Jag tycker man ska man synas så får man tala om vem det är det här. Ja, och inte bara bli hon damen. Ja, nej, det tycker jag var en miss för dem. Ja, men jag tänker också annars liksom att det blir hon damen och så ska man börja prata lite som om man pratar till ett barn eller man ska prata väldigt högt eller konstigt eller... Ja, man måste se på en äldre person med värdighet. Men handlar det egentligen inte om att man ska möta personen i nuet där den är, inte med så förutfattade meningar om vem det är? Nej, för att... Inte bara att du är gammal och ska ha respekt liksom. Nej, det är klart, men... Nej, det vet jag inte. Jag kanske... Det blir lite fel där. Nej, men det ska vara naturligt att man låter gamla få plats och lyssna. Ja, men jag tänker nu, om vi tar ett exempel. Ja. Jag har varit med många gånger när människor som inte känner dig möter dig och får reda på att jag här är mamma, hon är 104. Och så förändras de. De är inte där i nuet med dig. Och liksom är nyfikna på dig i nuet. Utan man hör att de börjar prata väldigt tydligt. Och de börjar nästan lilla gumman. Ja. Alltså de har redan en bild av vem du är. Ja, utan för jag är så urgammal så man måste behandla mig så. Ja. Ja. Det är sant. Ja, vad gör man med det? Nej, men jag tror det är viktigt för alla att tänka att bara för att man har man kan ju ha en ålder eller man kan ha en funktionsnedsättning eller vad det än är, att vi undviker att möta människor utifrån våra fördomar och förutfattade meningar. Nej, utan att man får vara den människa man är. Ja. Vi är människor och vi vill alla höra till. Så är det, Annika. Och bli sedda. Ja. Ja, men åldern, man är inte sin ålder. Vad sa du nu? Man är inte sin ålder. Man är inte sina tankar, man är inte sina känslor och man är inte sin ålder. Man är tidlös. Ja, Ja. så är det. Ja. Vi stannar där då. Ja. Thank you for being with us and we hope you will be back next week. Bye. Bye.